Det här är Nördarnas jul! En julkalender om julkalendrar. Så jäkla meta! Julens hjältar hette julkalendern år 1999. Den handlar om ett gäng julgransaker som av misstag hamnar i ett soprum och spenderar hela december med att försöka ta sig hem till sin familj igen för att få göra det bästa de vet, hänga i julgranen. Men hur förvandlar man egentligen ett gäng skådespelare till julgransaker? Idag så får jag hänga på Lena Edwall i hennes studio i Stockholm för att ta reda på just det här. Men det ska finnas originalskissen nu. Här är de faktiskt, här är de. Åh, nu får de äntligen komma fram. Det verkar fram en julåda. Jag älskade ju de här karaktärerna. Är det så? Ja, alltså jag var ju, vi var ju kära i dem. Riktigt är det här. Jag heter Lena Edwall och jag gjorde kostym till julkalendern Julens hjältar tillsammans med Lene Willumsen. Ja. Men nu är det bara jag här. Ja, nu är det bra. Men vi kör ändå. Ja. Men den här julkalendern är skriven av Johan Bogeus. Och den handlade om ett gäng julsaker som hörde till en familj. Och sen handlar hela julkalendern om deras kamp för att komma tillbaka till sin familj. De längtar efter sin familj. De älskar ju sin familj. Det är ju där de hör hemma. Liksom. Jag tycker det är en väldigt rörande historia. Det har så många bottnar. Liksom, det här med. Man har en familj, man har också sin grupp och vad hör man hemma. Och... Men liksom själva arbetet som kostymör då, hur går det till från att du får det här uppdraget? Man får ju manuset, det här är plotten. Mm. Deras mission är att komma tillbaka till familjen. Och sen ska man ju ge dem en karaktär liksom. Och sen när man tycker att man har historien, då kan man ju göra kostymen först. Man jobbar liksom inifrån och ut, jag har jobbat som modedesigner. Också. Och där jobbar man ju utifrån och in. Mm. Men här jobbar man ju inifrån och ut. Så att alla har sin historia. Så julstjärnan är ju någon sån här... Jag tror så, det var att hon kom från Harrods, som var inköpt på Harrods i London. Hon var magnifik, du vet. Så här. Och då ville vi göra henne lite mer till en sån här stumfilmsstjärna. Så att vi byggde ju ut Kim Andersson, så hon var mycket... kurvigare än hon var i verkligheten. Och vi drog ut henne ungefär som man gör med en modeteckning. Så hon hade jättehöga gymnastikskor på sig under. Så hennes ben blev mycket längre. Och så hade vi också henne, vi hade en skateboard som hon åkte på. Det syntes i vissa scener så att hon inte gick. Vi ville att hon bara skulle glida runt så här. Så det var ju grejen med henne. Och julbocken, han var ju som en gammal engelsk aristokrat, skulle man kunna säga. Ja. Och sen så finns det en pepparkaksgubbe. Och han är ju gjord av något av deras barn. Barnen i familjen har ju klippt till honom på dagis. Därför är han så asymmetrisk. Så han har ett ben större än det andra. Och en arm längre och kortare. Och han är lite så här. Och han är ju som Ior i Nalle Puh. Han är ju liksom, allting är jobbigt och allting är svårt och livet ska ändå ta slut och man hänger och dinglar, men en gång ska man dö. Och sen garntomtarna var så fina, de handstickades av en kvinna som heter Pia Hockanen, som är, hon brukar jobba mycket med Eurovision och sånt där nu mera. Hon var skräddare då. Hon handstickade dem i mohair. Hon satt och gjorde det hemma för hon tyckte det var så kul. Och sen är ju julkulan som... Hon är ju mamman, den stora modliga famnen. Och därför gjorde vi henne lite inspirerad av så här, en amerikansk julkula från 50-talet. Så hon är ju rosa och glittrig. Och vi gjorde frisyrerna som karaktären. Så att julkulan har ju liksom som en... Där hon hänger och dinglar är ju som en fläta runt i den här... Mm. Och även julbockens hår är ju också som blandat mellan hår och halm istället för bara halm. Ja, jag tänkte på det när jag såg den. Mm. Det är såna häftiga detaljer. Ja. Typ det där då. Att så här, hennes hår är hängöglan och hans hår är liksom som bockhår. Ja. Hur kom ni på sånt? Nej, men det är ju sånt man ska komma på om man är en bra kostymtecknare, tycker jag. Annars är man ju inte bra på jobbet på något sätt. Liksom, det är ju den liksom sättet att tänka dramaturgiskt och som man ska ha. Och sen i det här gänget då, så finns det ju en annan grej som har blivit slängd. Och det är ju den här maskothunden då, som vi gjorde till en Hammarbyhund. Han är ju ensam, hans samhörighet har ju varit med den som har haft honom. Och så han har fått vara på matcher och du vet, han har sett Hammarby besegra AIK i Djurgården och han har varit på klack
flocken och så här. Men han har ju inte haft några andra maskothundar. Alltså han har ju inte haft någon tribe på det sättet. De här har ju varann. Och de kan också allting om julen. Och vill ju försöka komma in i det här gänget. Framförallt blir han väldigt förälskad i julstjärnan. Det är det vackraste han någonsin har sett. Så han försöker ju komma nära henne. Och då har han ju ärkerivalen direkt i julbocken. För julbocken är ju också den som kan allt om julen. Han är den som alla frågar om julen. Han vet alla sånger. Han vet alla seder. Så han är liksom på något vis chef över de här. Finns ingenting som heter julhund. Bara för att du aldrig har träffat någon, nej. Där har han faktiskt en poäng. Du förstår, men att han kommer här och säger att han är julhund, kan man ju vänta sig vad som helst. En jultupp kanske. Eller en julorm. Så spännande. Spännande? Julhunden har ju en sån bra historia. Det var faktiskt Lena och jag som kom på att han skulle vara en maskott. Han skulle vara en leksak först. Mm-hmm. Men sen kom vi på att han skulle ha en egen värld. Istället för bara allmän leksak. Så att det var ganska hårda förhandlingar faktiskt innan det fick bli en Hammarbyhund. Mm-hmm. Han som var manusförfattare och Lena och jag och regissören var alla Hammarbyare. Men han som var producent, han var djurgårdare. Och det var några andra också som uppe i den här ledningen som var djurgårdare. Så det var ganska stort bestyr innan han faktiskt fick vara en Hammarbyhund. Du vet ju hur människor är som håller på ett lag. Och varför vi verkligen fick igenom att det blev en Hammarbyhund. Det var ju argumentet att det var Djurgårds färger är ju orange, blå och vit och svart tror jag. Mm. Det hade ju varit jättefult i det här alltså upplägget med den här rosa och då kunde vi ju säga att svart och vitt är väldigt mycket bättre i det här temat. Det är bara toppargumentet, men egentligen var det hjärtat som ja, bara, nej, ja, Hammarby. Sen, Hammarby har ju också den här historien av att vara det här laget som aldrig vinner. Det har ju vunnit Allsvenskan en gång på 150 år tror jag. Hammarby har ju det där underdog-perspektivet och då var ju det också en mycket roligare historia för honom att tillhöra. Vi sa ju alltid att vi har mamma till Hammarbyhunden. Ja. Och det tycker Jonas Karlsson också. Så det är så. Vad jag har påskrivet här. Ja, jag har det påskrivet. Så fint. Ja, det är hans bästa roll, säger han. När han träffar mig i alla fall. Är det så? Och du bara, yes. Yes, så I created you. Ja, så klart. Ja. Nu är det jul igen, och nu är det jul igen, och julen varar in till... Cupfinalen. Och raska domaren hit och raska domaren dit och gräs är stor så grant i stugan. Åh, jag är grön och vis och grant. Jag gör så gott jag kan och sprutar när jag ska sätta. Det blev jättebra tycker jag. Jag tycker det här är en jätterolig julkalender. Och jag var själv så där när jag var liten att jag kunde aldrig slänga saker. Åh, gud. Relate. Ja, nej men alltså... Jag fick så dåligt samvete. Jag kommer ihåg, jag fick alldeles nyss någon bild av en gammal kompis mamma där alla barnen på gården säljer sina leksaker utom jag som står bredvid bakom mig. Jag bara så här, de är fan inte kloka. Hur kan de sälja sina glashästar? Alltså jag fick så dåligt samvete. Jag ser min egen panik. Och jag kunde relatera till det här. För jag tänkte alltid, tänk att vara den där dockan som ingen vill ha. Jättejobbigt. Så jag fattar ju hur de kände sig, de här stackarna, tror jag. Ja. Det var flera som hade sån fantasi som gjorde den här julkalendern. Mm. Ja, men det är så kul att du säger det, för jag kommer så himla väl ihåg när den gick på tv det året. Och vi hade så mycket julgransprydnader hemma. Och vi brukade nog inte ta upp alla i granen. Nej. Men det året, jag och mina systrar var ju så här: nej men gud, du menar, vi kan ju inte lägga tillbaka dem i lådan. Och så ska de ligga ett helt år till och vänta. Nej. Och så får de inte komma upp i granen, det är inte okej. Nej. Jag kommer ihåg. Roligt. Ja, den granen var ju verkligen, du vet, såhär fullsmockad med allting. Ja, men exakt, jag kan fortfarande känna så. Ja, gud, var kommer den känslan ifrån? Jag är ju sån också, jag bara... Jag vet inte, bara. Jag var tvungen att lägga alla mina dockor varenda kväll, natta dem när jag var liten också. Ja. Tvångstankar. Ja, eller det kanske är lite också lite bara. Crazy, lite crazy är det. Men jag tycker det var verkligen så här, vissa barn fattade inte alls vad man pratade om. Jag vet inte hur du hade det, men jag fick inte så jättemycket omvårdnad själv. Så jag har en känsla av att jag pratade med min terapeut. Att jag la ner så mycket omvårdnad på mina dockor. Alltså det var ett sätt för mig att ge det till mig själv. Fint. Jag tror det. Ja. Nu efteråt. Ja. Och så kom det igen i julkalendern sen liksom. Ja. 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 Men hur kändes det sen när allt var klart och liksom se det på tv? Det var jättekul. Det är en sån här grej också man vill göra. Man vill göra en julkalender. Och så fick man det här manuset. Mm. Alltså det hade ju kunnat vara mycket mer...
modern tid. Det var ju också, det var ju, familjen var ju modern tid och den här elaka sopgubben och de här som skulle kläs så kallat normalt. Men det, att göra såna här kostymer är ju hur kul som helst. Det var ju rena drömmen liksom. Man skulle kunna känna att det här var någon, någon som hade kött och blod. Samtidigt skulle det ju vara en julgrans sak. Mm. En julprydnad liksom. Men okej, men om du själv hade fått vara en julsak då? Vad hade du velat vara då? Ja, men alltså man vill väl vara julstjärna. Man har ju bäst utsikt. Sant. Tack så jättemycket. Ja, tack själv. Så spännande. Ja.